Tjena allihopa, välkomna till en ny video. I den här videon så kommer jag prata om min webbshop som jag precis öppnat. Och visa lite hur ni beställer saker från den, vad det finns för saker att göra. Och lite, vad kan man säga, tips och tricks för att köpa liksom. För det finns en del saker som man kan behöva veta om man ska handla där. Och det är så att den här videon, jag hade tänkt att ta det här som en av mina 10 000 prenumeranter specialer. Nu har jag 13 000, snart 15 000 prenumeranter, så... Det blev väldigt sent, det tog tid att öppna den och massa sånt där saker liksom. Så det blev inte det, men skitsam. Jag tänker, vi kör igång direkt, så skippar vi allt extra skitsnack. Okej, jag har en liten fusklapp här i mobilen för jag har skrivit ner massa saker som kan vara bra att veta. Jag tycker att vi går in på sidan direkt i alla fall. Okej, vi kan ju oj vad mörkt det blev. Okej, jag kan börja med att säga att det finns länkar till sidan både i beskrivningen och även på min YouTube-kanal, och där ser ni här. Så där kan ni hitta webbshoppen via de länkarna. Annars så är det bara att skriva in shop.spreadshirt.se/eskilsson27. Då drar vi in nu till butiken. Och vi börjar då med, nu ska vi se. Okej, jag kan börja med att säga att det finns en kampanjkod just nu, som är de 14 första dagarna från att jag öppnade den. Och det tog lite tid innan jag gjorde video nu, så det är bara 5 dagar kvar just nu. Ja, 5-4 och sånt där. För den här kampanjkoden är slut den 16. Och det var för att jag öppnade den och beställde några saker först, för att jag ville veta att trycket sitter som det ska liksom. Jag kommer till det lite senare också, hur det ser ut på sidan jämfört med verkligheten. Så beställde de för att se som det ska som sagt. Och det tog några dagar där. Men nu är det i alla fall, just den här kampanjkoden är det 5 eller 4 dagar kvar, för den är slut den 16:e. Och det kommer en del kampanjkoder har märkt så här in och ut, tror jag. Kommande, ja, framöver liksom. Om det är senare än den 16 november 2017 just nu, så kan du bara kolla i beskrivningen, för där har jag förmodligen då skrivit om det är några kampanjkoder nu och vad de hör till, om det är typ 15% rabatt på allt som det är just nu, eller om det är gratis frakt liksom, tror jag nog att det är också just nu. Man kan bara använda en kampanjkod åt gången till att börja med. Men för att få den här kampanjkoden på, ja, 15% rabatt på allting just nu, så gör man så här. Här ser ni min sida just nu. Och här står det 15% rabatt på allt inlöst. Just nu står det inlöst här för mig, men där kommer det stå lös in för er. Så då trycker ni bara där. Och sen är det bara att, ja, köpa vad ni vill. Bara trycka på några saker. Och lägg i kundvagn, vet du. Kommer upp där. Och så ser ni här. Sen till kassan bara, vet du. Och så ser ni rabattkupong. Minus 28 kronor. Så då har de dratt av 15% där. Och en till sak som ni ska tänka på när ni handlar här är att om vi tar till exempel, om ni ser en tröja som ni vill ha med ett tryck som ni vill ha, och så är kanske tröjan i en väldigt mörk färg liksom, då kan man ändra det när man har tryckt på tröjan. Så vi ska ta här någon tröja med mörkt, typ svart tryck och mörk färg. Här har vi en väldigt mörk tröja med ett svart tryck. Så då ska vi visa hur man ändrar det. Här ser ni, här är en väldigt mörk tröja med ett mörkt tryck. Och den är marinblå, står det där här borta. Då kan vi ändra den till typ gråmelerad, mörkrosa, bordeaux eller vad det nu står. Däremot en svart tröja med svart tryck. Nu syns det inte så jättebra i kameran dock, men jag ser ändå så att det är skillnad på nyans på trycket här och tröjan. Men jag beställde en tröja som var... Jag beställde en tröja som hade svart tryck och var... Den heter då kolgrå. Kolgrå färgen är dock, jag har jag sett på sidan, den ser olika ut på olika tröjor. Ibland är mörkare, ibland är ljusare. Här var väldigt mörk på denna tröjan. Och om ni undrar vad det är för tröja, så är det en lätt luvtröja, unisex eller vad den heter. Och så här såg den ut på sidan, den syns ändå så väldigt tydligt. Men i verkligheten då såg den ut så här. Så såg den ut i verkligheten. Och nu syns det till och med tydligare i kameran än vad det gör för mig, ser jag. Men det syns inte ett piss typ. I alla fall, om jag skuggar här syns inte trycket ett piss. Så köp inte en mörk tröja till ett svart tryck. Bara ett tips. Och en till sak är att vissa saker på den här sidan, då sitter trycket typ rätt snett ser ut att göra. Men oroa dig inte för det, för jag beställde en keps, en trucker cap, jag kan visa den här. Med det här trycket såg ut att sitta lite snett. Men jag fick hem den, så sitter trycket precis i mitten som jag har satt det, så det är ingen fara ändå. När jag lägger till trycken på föremålen liksom i sidan, då sätter jag dem i mitten, och på sidan här så ser det ut att sitta lite snett på kepsen liksom. I det här fallet kepsen, det finns andra saker också. Så jag beställde den för att se om det hamnade i mitten där jag satte det, eller om det hamnade på sidan, eller lite snett åt sidan kan man säga, som Spreadshirt visar den liksom. Det hamnade i mitten som tur var, så det behöver ni inte oroa er för.
Så här ser capen ut, kepsen. Nu passar inte jag i den här kepsen precis, men jag köpte den bara för att kolla. Men som ni ser i alla fall så har trycket hamnat i mitten och inte på sidan. Och nu är kepsen lite bucklig också för att de knökade ner den och jag har inte använt den någonting än. Dock för övrigt, jag vet inte vad trucker caps, alltså truckkepsar, kostar i vanliga fall. Men den här kostar bara 177 kronor, så det, jag tror det är fett billigt. Finns här snapbacks kepsar också, som kostar 187 kronor, så de flesta ut att kosta. Max 200 i så fall tror jag. Så de är fett billiga, ja, 187-177 ligger de på. Beror på vad jag har satt trycket på. Och så de ser ut att vara fett billiga jämfört med sådana som kan kosta 300-500 liksom. Men nu ska jag i alla fall visa hur den kepsen ser ut på sidan. Alltså på den här webbsidan. Webbshoppen. Okej, här på sidan så ser ni, ja, så här ser kepsen ut liksom. Och trycket ser ni har hamnat lite mer åt vänster, vänsterhållet än åt högerhållet. Det sitter inte i mitten precis om man jämför med den här knoppen här uppe och hur den är böjd här nere. Så det ser lite konstigt ut på sidan. Men nerell så blev det i alla fall i mitten som ni kan se. Så det behöver ni inte oroa för. Sedan är det även lite olika fraktkostnader. Så om vi går in på, vi slänger i en tröja här i kassan och så ska jag visa hur fraktkostnaderna ser ut. Det finns först och främst tre olika leveranssätt. Det första är standard, det andra är premium och det tredje är express. Och med standard så får man grejerna inom 10-13 dagar. Premium så får man dem från 6-10 dagar eller något sånt där. Och express då får man dem inom 4-5-6 dagar ungefär tror jag nog. Och ni kan även se där att de har lite olika fördelar, olika leveranssätt och de kostar även olika. Sen finns inte heller alla tryck på exakt alla produkter. Utan det här trycket där det står Eskil hashtag 27 till exempel har jag bara satt på accessoarer än så länge. Men om några andra vill ha typ det trycket på andra produkter eller något annat tryck på en viss produkt så är det bara att skriva det i kommentarerna. Så kan jag nog fixa det. Sen om ni vill ha andra tryck, till exempel står det Enduro King hashtag 27 på ett tryck. Det var en som vill ha Enduro Queen hashtag 27. Den sidan jag använder för att göra dem kostar nu pengar så jag kan inte göra nya tryck. Men jag ska se om det går att lösa för jag har ett program som heter Photoshop med i Adobe liksom. Jag ska se om jag kan göra tryck där på det sättet också. Så vi får hoppas att jag kan göra olika tryck i så fall, fler tryck i framtiden så att säga. Och sen är det även folk som har frågat om för det mesta skal, om det finns skal till typ Samsung, J5 och ja, massa olika sådana här telefoner. Men jag kan tyvärr inte lägga in egna produkter utan det enda jag gör är att lägga in trycket på produkterna. Det finns vissa produkter liksom som jag kan göra. Och jag har inte alla tryck på alla produkter som jag sa innan. Så de produkterna som finns, om det inte finns ett visst tryck på dem, då kan jag lägga in det trycket på de produkterna. Men jag kan inte lägga in egna produkter, så jag kan inte lägga in skal till äldre telefoner än Samsung Galaxy S6 Edge eller iPhone 7 och sådana där saker. Ni får se själva på sidan vad det finns för skal. Och det finns över en egen flik där så att säga. Och därmed kan jag heller inte sälja mina stickers på sidan. Utan jag kan bara sälja de produkterna på sidan som finns där. För det är inte det ni köper på sidan, det produceras ur en fabrik som är någon annanstans. Och det är inte jag här hemma då som trycker de här och skickar iväg det till er, utan det finns liksom på en viss fabrik. Så de produkterna som finns på sidan, det är de som gäller kan man säga. Jag la precis upp min story också att om ni har några frågor om det här, som ni vill att jag ska ta upp i videon om sidan, så är det bara att skriva det så tar jag upp dem i den här videon. Så det kommer några frågor nu från Snapchat då. Om ni också vill delta i sånt där, så som jag sa förut, adda mig på Snapchat, så kommer upp sån här sak med min story. Och det var en som frågade till exempel hur många produkter det finns, om det är något begränsat antal eller så. Jag kan inte säga säkert, men förmodligen att det inte är det, för att det är tryckeri som gör allt de här, så de bara producerar nya hela tiden förmodligen. Så det finns oändligt många, förmodligen. Kan man lägga i komiken nu? Jag fattar inte den frågan. Fick en fråga nu, kan du göra byxor? Och som jag sa innan, kan du inte lägga in egna produkter, utan de produkterna som finns, det är de som gäller typ. Kan du länka shoppen i beskrivningen? Ja, det kommer jag göra. Och som en till som frågar nu, kan du fixa, eller har du stickers? Om inte, kan du fixa? Och som jag sa innan, tyvärr kan jag inte sälja stickers där. Och stickers, det är många som frågar att de, kan du skicka bara via Swish och så skickar du hem några till mig. Och för det första så har jag inte ens Swish, inte än så länge i alla fall. Och jag har inte fixat något sätt så jag kan sälja stickers på nätet eller så här liksom. Så det enda sättet för er att få stickers, det är typ om ni ser mig någonstans live eller så, eller vad man ska säga, så är det bara att komma fram och fråga om stickers eller något sånt där. Så får vi se om jag har det. Det borde jag, om jag har min väska med mig där det står Puma på, så har jag förmodligen det. För den är alltid stickers i.
oftast. Och det var en som frågar nu hur man gör en webbshop. Och det är bara att gå in på Spreadshirts sida. Ni kan söka bara på spreadshirt.com eller vad det nu är, eller SE. Och så finns det där, gör din egen webbshop liksom. Det går typ inte att missa. Nu fick jag en till fråga, det här är mer en typ Q&A-fråga det här. Hur nöjd är du över en skala 1 till 11 över den? Ja, jag är väldigt nöjd ändå. 9, 10 eller 11, det säger vi. Och nu fick jag en fråga även, ja den har jag också fått tidigare, men nu fick jag den igen. Att kan jag göra ett eget märke? Och då, den som frågade där frågade tidigare om det var såhär typ, eller alltså ett märke som Gant, Adidas, Calvin Klein, sådana här märken liksom. Och det är ingenting jag tänker göra, jag har inte tänkt satsa på att sälja kläder och sådana här saker. Så vi får se om jag får den idén någon gång. Men än så länge har jag absolut inte någon tanke av att göra det. Nu blir det hemskt mörkt. Men en fråga till var, som jag fick tidigare, var om jag kunde tipsa på några saker om man inte vet vad man ska köpa men ändå vill köpa någonting. Så ja, jag kan väl kolla om på några billiga prylar liksom, så att säga. Jag tänker det är ingen idé att tipsa några dyra prylar om man bara vill köpa för att köpa. Men om det är några prylar som jag skulle tipsa på, så hade det nog varit det hade nog för det mesta varit accessoarer, för det mesta är de billigast liksom. Och sen är de även kanske roligare att ha nästan än en tröja eller något, om man vill köpa bara för att ha någonting. Av accessoarer skulle jag nog tipsa kanske det trycket jag tycker är snyggast är där det står Eskilsson 27 som min sticker är liksom. En snap, vad heter det? Snapback caps liksom med Eskilsson 27 trycket kanske. Då kan man även ändra färger, det kan, i kepsar finns det grafitgrå slash svart, finns svart slash grå, svart och kungsblå, svart och svart, röd och svart, marinblå och röd. Och det finns röd och svart. Det jag tycker är snyggast är nog marinblå och röd faktiskt. Men i alla fall, så kepsar skulle jag kunna tipsa om, det tycker jag är nice. Även typ kaffekoppar eller muggar som de heter, de tycker jag är fett nice. En sån som jag har här. Och de är även fett billiga, de kostar bara 130, eller i och för sig jag vet inte hur det är jämfört med andra muggar, men jämfört med alla andra saker på sidan så är de billiga. Det kostar 130 kronor för en sån mugg som jag har, 135 kostar någon axelväska med återvinningsmaterial. Nej, men vad ska vi tipsa om då? Och sen skulle jag även tipsa om sen nallebjörnar, jag har inte köpt någon än men jag tror jag kommer göra det snart för de ser fett gulliga ut, alltså de ser asnice ut. Tänk en nallebjörn med det här brrrr på tröjan liksom, 197 kronor kostar den. Det finns nallebjörnar för 192 kronor, 197, 202 kronor och 207 kronor just nu i alla fall. Sen kanske mobilskal överlag, det kan jag också tipsa om, för det tycker jag ser nice ut. Jag väljer dock att ha ett annat mobilskal med såhär fack också har jag lagt på. Jag har satt en Eskilsson 27 sticker istället på den, och det tycker jag ser fett nice ut istället för att behöva köpa sån här. Och någonting jag måste visa, det är någonting som ser ascoolt ut alltså. I kategorin barn och bebisar och underkläder, de är as. Ni tänker liksom ett barn rosa underklädsplagg med Eskilsson 27 på, det ser asnyggt ut. Sen även tycker jag linnena, de tycker jag ser fett snygga ut här. I alla fall tanktopp med brottarrygg heter det. De tycker jag ser nice ut. Något sånt tänker jag i alla fall köpa. Sen är det även en del som undrar hur dyrt det är, vilka priser det är. Och på de dyraste tröjorna 457 kronor och det billigaste är nog 301 kronor var det någon som kostar. Och då menar jag, då är det så här liksom huvtröjor och sånt. Sen finns det även vanliga t-shirtar. Jag tycker inte det är så roligt med t-shirtar men det kanske andra gör och då kostar de, den billigaste ser ut att kosta 200 kronor. Och de dyraste t-shirtarna 257 kronor, 267 var det någon som låg där på. Så det är de dyraste t-shirtarna. Jag kollar lite på damerna också, vad finns det mer? Långärmade t-shirts. Ja, 220 kronor, 267 kronor. Den prisklassen. Sportkläder, då är det allt möjligt. Finns sportväskor, 232 kronor, 242 kronor. Ja, det är inte farligt dyra priser ändå alltså. Det finns mycket värre priser på andra saker, men det är ju inga märkeskläder direkt precis heller. Men sen har de även, jag pratade lite med TSM om såhär Spreadshirt. Och han sa dels att det var gratis storleksbyten och sånt här. Jag tror att jag ska prova det med min tröja som blev en fel färg på, som blev alldeles för mörk liksom, som jag visade förut. Jag tror jag vill ha den i blå istället för att då syns trycket mycket tydligare förhoppningsvis. Så jag ska se om jag kan skicka tillbaka den och byta den. Jag vet inte om det går eftersom att det är mitt tryck på den, det är egen tryck så här, om man kan byta ut det. Men jag får se, jag har mejlat dem och får se om jag får något svar
snart. Så då tror jag även att det är gratis storleksbyten om man skulle vara missnöjd. För den blev även en storlek för stor. Jag tänker ha den här tröjan. Det står Eskilsson 27 på ryggen som jag beställde. Den tänker jag ha så här typ när jag kör enduro liksom utanför mina skydd. Så jag beställde XXL. XL beställde jag. Jag skulle nog bara vilja ha large. För den såg lite väl stor ut kändes den. Sen finns det även knappar, något som heter. Vilket jag inte fattar. Jag har gjort några knappar, men jag har ingen anledning. Jag har ingen aning om varför man ens skulle ha någon sån knappar, de ser bara dumma ut. Sen finns det även kuddeöverdrag. De tycker jag ser fett gå ut. Men det är nog bara 44x44 cm, verkar det. Så om man har kuddar som är 44x44 cm, så finns det kuddeöverdrag här, vet du. Och musmattor förresten finns också. Och det tänker jag, just musmattor skulle jag rekommendera också. För det har jag köpt en och den tycker jag är assnygg. Jag tycker den ser fett cool ut alltså. Sen de produkterna som jag har köpt än så länge, de kan jag visa också. Det kommer upp bilder på dem här. Och det är då min musmatta, en mugg, trucker cap, min Eskilsson 27 tröja, en tjej t-shirt som jag köpte till syrran mest för att en tidig julklapp till henne typ, och dels för att prova hur damernas damkläder också blev. Och sen även en tygväska, det är det jag har köpt hittills och jag tycker faktiskt att de ser fett nice ut allihop, förutom den tröjan då som blev lite för mörk bara. Så vi hoppas att den blir bättre om jag skickar tillbaka den och så. Sen finns det även en avdelning på sidan som heter Designa. Jag har inte provat den än och beställt någonting därifrån, så jag vet inte riktigt hur den funkar. Jag tror att man kan välja typ någon produkt och kan man trycka på, om vi väljer den produkten så står det på produkten liksom designa eget och ja så här liksom. Så då kan man gå in och välja motiv, produkt, ladda upp bild, ja det finns massa olika skit här. Men jag vet inte hur det funkar, jag ska inte vägleda någonting i det, men det finns i alla fall. Så ni kan prova er fram till det om ni vill. Så kan ni även skriva egna saker på tröjan om ni vill lägga till exempel. Det var någon som ville ha 27 på hela ryggen som på någon viss tröja typ, så då kan man lägga till det tror jag. Men jag har inte använt det, jag vet inte hur det funkar, men jag säger bara att det finns ifall någon är sugen på att prova det. Så det var då i alla fall allting för den här videon. Så hoppas nu att ni går in på sidan, kollar in den. Gärna köp någonting om ni känner för det. Och om ni inte vill köpa någonting så kan ni även kolla in det bara för skojs skull liksom. Se hur det ser ut och lite sånt där. Och länk till sidan hittar ni då i beskrivningen. Och det finns även på min kanal av, ja, länkarna i kanalen. Så för övriga får ni ha det fett nice. Så gilla videon, kommentera något kul och prenumerera på kanalen. Så syns vi i nästa video. Hej då!